Hej och välkommen till den här första filmen i Snacka svenskt. Och den ska handla om vanliga misstag man gör när man ska lära sig svenska och kan engelska. Engelska är en jättebra hjälp om man ska lära sig svenska. För det finns många likheter. Men det finns några vanliga uttryck och grammatiska konstruktioner som man inte kan översätta. I den här filmen ska jag prata om två. Om du läser SFI eller har läst SFI har du kanske fått en uppgift att berätta om en kompis du hade när du var barn eller att berätta om någonting som du har gjort tillsammans med kompisar eller familj. Och då vill man kanske berätta om att man hade roligt tillsammans, man hade det trevligt. Och ett vanligt fel då är att man tänker på engelskans having a good time together. Eller we had a good time together. Det här uttrycket på engelska kan man inte översätta till svenska till vi hade en rolig tid. Jag har läst det så många gånger och sett det så många gånger. Men det blir konstigt på svenska. Säg istället vi hade roligt. Du kan också säga vi hade trevligt. Eller vi hade kul. Jag har tänkt och tänkt och kommer inte på fler uttryck än vi hade roligt och vi hade trevligt. Eller vi hade kul. Men roligt och trevligt och kul är adverb här och roligt och trevligt slutar därför på T för de beskriver verbet, så de är inte adjektiv utan de är adverb som beskriver verbet hade. Kul är också ett adverb här, men kul slutar aldrig på T. Man kan ju också säga vi har roligt eller vi har haft roligt, men nu pratar vi om dåtid. Motsatsen då om det inte var roligt, det är att vi hade tråkigt. Om du vill använda andra känslor eller adjektiv för att beskriva hur ni hade det eller hur det var, då kan du behöva objekt och använda objektet det. Vi hade det bra. Vi hade det underbart. Vi hade det fantastiskt. Och motsatsen blir då vi hade det dåligt till exempel. Om man tänker att man får den här frågan. Hur hade ni det på semestern? Vi hade det fantastiskt. Och då beskriver de här adjektiven objektet det. Och därför slutar de också på T här. Och bra slutar aldrig på T. Så säg inte vi hade en rolig tid, för det låter inte så svenskt, utan använd vi hade roligt när du skriver eller pratar. Svensk och engelsk grammatik vill jag prata lite om också. Det finns många likheter när det gäller verb till exempel. Preteritum. På engelska, we talked. På svenska, vi pratade. Ser vi att det är verbet talk och prata med en ändelse. Perfekt fungerar på ett liknande sätt och även då pluskvamperfekt. We have talked. Eller vi har pratat.
Det är samma verb här, have och har. Det är samma på svenska och engelska, betyder samma sak. Men här har man samma verb i preteritumverbet, medan vi svenska har supinumformen här som slutar på T. Men det finns viktiga skillnader och speciellt, inte bara, men speciellt när det gäller presens när man jämför svenska och engelska. Och då skulle jag säga att svenskan är enklare, den är lättare. Vi böjer till exempel inte efter person. På engelskan har du ju I talk, he talks. Men på svenska är det jag pratar och han pratar detsamma. Och vi gör inte skillnad på he talks och his talking. Men på svenska då har vi bara en presensform här och det är han pratar. Och det är den här som på engelska heter present continuous. Som kan vara lite problem när man ska lära sig svenska och kan engelska. För det här är ju en vanlig verbform som man använder mycket på engelska. He's walking, she's living in Stockholm. För att beskriva någonting som händer nu. Som pågår. Continuous betyder ju pågår eller fortsätter. Men på svenska så kan vi inte säga han är går eller hon är bor i Stockholm. Därför att vi använder aldrig är och andra verb. Är är inget hjälpverb på svenska. Utan det blir ju att presens är den vanligaste översättningen. Så här har vi he's walking eller he walks översätts med han går. Och she's living in Stockholm eller she lives in Stockholm blir både hon bor i Stockholm. Tack för att du tittade på den här filmen. Jag hoppas att den var till hjälp. Jag som pratar heter Anna och jag har jobbat som lärare i svenska som andraspråk på SFI, på grundläggande nivå, på gymnasiekurser i många år. Och de här filmerna handlar om problem eller vanliga misstag som man gör när man ska lära sig svenska.